Ja, hejdå. Oh my god! Ja, men jag såg att han var en gul anka. Jävla rasist du. Vadå, ursäkta, jag är inte rasist. Får inte ankor Du kan vara rasist. Måste ankor vara gula eller what the heck? Ja, men okej, förlåt alla vita eller bruna eller svarta eller orangea ankor. Stackars cykel-Arvid, han låg ut. Men Ossi! Don't get in my way! Han kanske kommer in igen. Kom han på också. Ägd. Team Alicia TK. Team Alicia TK. Nu ska jag döda den här chicken för att hon inte super och upp för att det går inte. Åh, men här var det subs. Nej, det var det inte. Det stod bara funband på skyltar. Jag trodde det var subs. I'm stupid. I'm so stupid. Kjelle, sluta. Men vad fan. Hej. Vänta, varför sa du hej? Men jag träffar Julian. Jaha. Vänta. Hör du Kjell då? Jag lyssnar. Men nu slutar han ju skälla. Jag sa hans namn och han bara... Känn dem själv. Kjelle! Säg själv. Men Kjell, de vill inte skälla. Men säg själv. Det är synd om Julian. Jag ska ha killen. Jag ska så ha killen. Nej, du är jätteelak. Jag tror inte ens jag kan slå honom. Jag tror jag slår. Nej. Men vad fan? Who gives you that right to do Nej, men kolla vad det här ser ut som. 1, 2 där. Men oj vad du är dirty minden då. Nej men oj. Nu kommer Alicia här. Oh my god. Ett hål. Hål. Men sluta. Mobbar. Julle, I hate you. Kit PVP. Han mig istället för dig, för Anton stod precis och skulle dra upp dig. Varför är vi tyst? Det är fucking ingen spelning, varför? Thea, köp kittet miner. Why? Gör det bara. Du kommer älska det. Det ska vara dö lava. Thea, hej! Vi är samma lava! Okej, nevermind. Miner. Ja, miner. Det är en Vad sån har här, du för symbol? en läderhjälm. Läderhjälm. Nej, Nu kan vi vara badass! det suger! Jag vet, men vi kan vara irriterande! Kom, ska vi sticka? Det känns så väldigt där nere. Nej, inte heller. Ja, men man behöver bara vara fast med sup. Och det är inte jag. Haha, you can't get me. Okej, Amy, shush. Good fight. Vi gör vårt bästa. Det är bara väldigt få kids PVP-vakter. Vänta pappa. Fuck you, alltså.